Hej, jag tror att här står jag på Volkswagens showroom i Norrmalmstorg i Stockholm. Och så kolla in det här. Det här är ID GTI Concept. Och vi har pratat med Volkswagens chefdesign här. Och den här är ungefär 90% klar. Och han lovar dessutom att... där går han dessutom. Han lovar dessutom att den här ska bli ännu bättre när den är i produktionsform. De har också varit väldigt snälla och tagit hit en riktig GTI, tänkte jag säga. Men den första generationens Volkswagen Golf GTI. Så vi kan jämföra lite grann. Och de är ju lika stor som den här typ. Nej, den är inte. Den här är mycket större. Men frågan är om det här kommer att bli en Golf eller en Polo. Det återstår att se. Men vissa saker är ju rätt lika som ni ser här. Knixen här. Det finns fortfarande kvar här. Den där versionen är ju tvådörrars. Den här är ju fyrdörrars. Men man har gömt den bakre dörren liksom handtag och lagt det här för att få liksom en tvådörrars feeling, vilket jag gillar. Dessutom så med den här så slipper man ha en liten extra ruta här. Och då slår man två flugor i en smäll och gör bilen lite billigare. Men om vi börjar här bak så ser vi tydliga GTI-inslag. Det är lite roligt att kunna titta här. Det här ska tydligen inte riktigt följa med till produktionen, den här lilla flapsen. Här kan vi faktiskt sitta här. Typ. Och framförallt här. Jag får lite känslan av sådana flaps, vilket är roligt. Men det ska tydligen inte, den här knixen ska tydligen inte följa med. Till produktionsbilen kommer lite mindre däck. De här är på 20 tum. 19 tum till produktionen. Men jag tycker de här är coola. De liksom tar lite grann av det där arvet där borta. Och liksom lägger större sulor. Lite smart med den här kransen runt. Och så har man en golfbollsgrejen här i mitten. Samma sak här. Man har tagit den här. Börjar här borta. Man har tagit den här lilla svarta linjen som går här. Rit. Och lagt den här ner istället med den här stripen. Som sedan går lite snyggt uppåt i den här linjen. Den är väl skulpterad den här rackan. Den här baklysen ska faktiskt se ut så här. I produktionsversionen säger de. Troligtvis inte exakt så här, men typ. Något som är roligt är att det här med att ha en logga så här som är upplyst, det är numera okej i EU, så att det där kommer att vara kvar. Så har man såklart en liten vinge här bort. Här, linjen här är väldigt rak. Och det var den ju även på den här tiden. Zup. Det är mycket som är arv på det här. Men man pratar om heritage, alltså arv, och inte att man ska hålla på med retro-saker. Det här är inget retro, är nostalgi, och man vill inte titta bakåt utan man vill titta framåt. Här framme, den är lite arg. Här är också en linje som jag tycker är jävligt snygg som går hit. Och här. De här är dock för små. De blir större i produktionen. Här framme är mer arg för det GTI-versionen, men man har ett leende här. Man har den ska vara glad, ska vara ett smile. Så den här röda linjen här är ju väldigt GTI-ig. Sen så är det lite roligt med towbarsen. De kommer nog inte följa med till produktion. Jag är väldigt kär i den här faktiskt. Kanske lite mer i den som då heter ID2. Som är liksom den nedtonade versionen. Getin är också väldigt, väldigt härlig. Men den är också lite svulstigare och kanske inte riktigt... Ja, men, så jag tror att den här som vardagsversion och den här som produktionsversion kommer fortfarande vara väldigt rolig, hoppas jag. Det får vi se om det faktiskt blir så. Jag tycker också att man har tagit ut lite lagom mycket saker från den gamla GTI, eller liksom de gamla GTI-erna in till den nya. Och gjort någonting som är
man pratar om att man ska vara ett kärleksbrand med, som ska vara stabilt och ja, ha kärlek i sig också. Secret sauce som man kallar det för. Men jag tycker att man faktiskt ändå har lyckats. Om Volkswagen fortsätter vara så här så tummar upp. Den här kommer på marknaden någon gång 2026. Eller ID2 kommer 2026 som har lovat. Och den här ska komma lite några månader efter. Får se om det stämmer. Det vi inte har fått se idag är inredningen. Inredningen lovar att man ska bli helt ny och ha massa miljövänliga material som alltid. Men man lovar också att man ska göra more with less. Alltså ta bort saker för att göra få helheten som en bättre känsla. Man lovar inga äckliga plaster. Och som exempel tar han att det liksom i dörrhandtaget så finns det ett dörrhandtag. Och bakom det så brukar det finnas lite tråkig plast. Nu har man byggt in handtaget till dörren i armstödet. På så sätt behöver man inte ha någon äcklig plast bakom. Och liksom slår två flugor i en smäll. Om det är så när vi ser den så, eller att det är så när vi ser den. Jag tror inte att han ljuger, men hur bra det är, det får vi se framåt. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!